Von Stockholm schon Rickard Granholm. Ställ dig upp!
kommer! Du måste hoppa jobba. Det här! Kom igen! Kom igen, den kommer! Explosivt! Kom. Den kommer! Ja, bestämt nu! Kom igen, Mohamed! Kom igen, Mohamed! Kom igen! Kom igen, Mohamed! Nu jobbar vi! Nu tar vi det, kom igen! Ja, Ricka! Kontroll! Huvudet! Och press! Kan du landa ner det också på passering? Håll dig tajt hela tiden! En minut kvar, mannen! Ja, vi har en vinnare.